Hallo och välkommen till en ny video här på min kanal. Vi drar igång det nya året här med en till giveaway på en AWP Mortis Minimal Wear. Den kommer hålla på från idag 30 december till 13 januari. Vinnaren kommer dra 16 januari i en video då. Det enda ni ska göra är att klicka på Gleam-länken här nere som i förra giveawayn, så ska man följa mig på YouTube och Twitch. Förmodligen blir det även en måste jag dra en ny vinnare från förra giveawayn, som var en M4A4 Dragon King. För vinnaren där har inte svarat än. Så när jag annonsar en video om att jag har dragit en vinnare, så måste ni kolla era mail så att ni vet om ni har vunnit eller inte. Det blir bara en kort video då. Jag har inte fått tillräckligt mycket clips nu under julen till en hel video med roliga stunder eller montage. Men glöm inte att joina giveawayn och ha ett gott nytt år på er.